Hej, vad roligt att just du hittat hit. Jag heter Åsa och är IT-pedagog på LRC. Och i några korta filmer så ska jag visa med dig det mesta du behöver veta för att komma igång som lärare i din kurs på It's Learning. Den här grundkursen består av fem delar. Informera handlar om hur du enkelt ser till att studenterna har tillgång till aktuell information och hur du lägger in dina kontaktuppgifter för att alla dina studenter ska se dem. Publicera handlar om hur du bygger en struktur för kursen och hur du lägger in kursmaterial av olika slag. Visste du förresten att du kan lägga in ditt material osynligt så att studenterna inte ser det och sen när det är klart så kan du bara välja att göra det synligt så att alla studenter kommer åt det på samma gång. I kommunicera får du se hur du möjliggör diskussioner på kursytan samt hur du på enklaste sätt kontaktar en eller flera studenter. Examinera på nätkurs, det går att göra på väldigt många olika sätt. I den här grundkursen ska vi bara titta på några av de allra vanligaste och de som är enklast att komma till rätta med. Och administrera. Det ska du egentligen inte behöva göra som lärare särskilt mycket, men det finns en del administration som är bra att kunna göra själv. Till exempel att dela in studenterna i grupper och att kunna lägga till fler lärare i din kurs. I varje del av grundkursen hittar du mellan två och fem filmer där jag visar och förklarar precis hur man gör på It's Learning och varför jag väljer att göra på just det sättet. Filmerna är väldigt korta, oftast bara 3-4 minuter långa. Och jag har försökt att verkligen fokusera på just det viktigaste. Men sammanlagt så är det ju en hel del verktyg och därför är hela grundkursen på ungefär en timme. Och jag förstår om det kan kännas överväldigande. Och du brinner kanske av iver att komma igång med din egen kurs. Men jag föreslår att du gör så här. Börja med att titta på några filmer och prova sen att göra det jag visar i din egen kurs. Och sen kan du komma tillbaka hit och ta ytterligare en del och så prova den i din egen kurs och så vidare. Hit kan du komma tillbaka hur många gånger som helst när du behöver repetera eller friska upp minnet. Om du behöver mer hjälp så är du varmt välkommen att höra av dig till oss på LRC. Du kan boka en tid eller kan du bara komma på någon av våra drop-in-tider där du kan sitta i lugn och ro och jobba med din egen kurs och få hjälp ifall du behöver. Så tveka inte att höra av dig. Välkommen till Lärande Resurscentrum.